inte sälja någon bok idag? Nej, det tror jag inte. Får jag ett 20-öres frimärke istället? Varsågod, det blir 21 öre. Ska det vara påse eller paket? Det står en vacker flicka i en bokhandel i Flen och drömmer ibland böcker så allén. Där finns till salu smått och gott, mest papper och kuvert, men ändå annonserar man så här: köp en Hjalmar Gullberg eller Vilhelm Moberg, men köp en av Violen ifrån Flen. All bildning och kultur, verkligt rara djur, får ni av Violen från Flen. Äventyr och sagor finns ut i vårt lager, där sånggudinnan går på lätta ben. Prosa och lyrik, kanske romantik, får ni av Violen från Flen. Gå på jakt så verkar det municipal samhällsbrönnäs doré. Och frågar de Violen om hon vill gå med dem ut, så rådnar hon och svarar så till slut: allt kan ni begära av det litterära, ja allting av Parnassens fenomen, men praktisk romantik eller erotik finns ej hos Violen från Flen. Tag istället för er av små bokprimörer, ta småvarmt från den bonnierska buffén. Bildning och kultur, verkligt rara djur, får ni av Violen från Flen.